Hej och välkomna till del 40 av Annikas liv. Är det inte coolt att jag har hållit på så länge? Jag tycker det i alla fall. Annika låg ju här och sov i godan ro. Det är 5:20 på morgonen. Då ringer Theon och vill köpa kokain. För att, jaha, okej. Vad ska man göra? Ja, då kommer jag väl hamna över alldeles strax då, kan jag tänka mig. Så det, då får vi, det är bara att köra. God morgon. Ja, han går bara in, han känner sig väldigt hemma här. Men vad gör du nu? Jaha, han tänkte att jag bygger upp den här åt dig. Det var väl snällt, kan jag tycka. Men då ska vi väl sälja lite kokain till honom då, så han blir glad. Hur är det med vårat stash? Jag tror att det är väldigt lågt. Anledningen till det är att jag vill inte köpa på mig för mycket heller. För att om man åker fast så tar de allt. Och hjälp, de tar ju allting i inventariet om man åker fast. Ja. Jag tror att man inte åker fast alls hemma, för det verkar inte så. Men vi kan ju ta och... alltså det här är ju bara deprimerande. Jag tror Annika stashar undan den här någonstans. At Lake Weir. Hon kanske sätter den där. Så. Men ja, hon går ju in i barnas rum. Jag tänkte så här, om man hade en vind så skulle man ju helt klart sätta den där nu. Men det, Annika har ingen vind. Det skulle jag vilja kunna bygga. Om ni har tips på hur man kan få en vind så får ni gärna säga det. Men vi sätter den i katalogen då. Jag är alltid rädd att jag ska råka sälja saker. Hushållskatalog. Oj, det finns fler saker här. De här dekorativa samlartallrikarna. Hur... Annika har ju fått något form av pris här. Så, vi ställer den där bland den andra bröten. Festbubblor. Ja, för jag tänkte så här. Annika är ju helt så här, du vet. Hon gillar ju att festa och så. Så jag tänkte, hon lär ju, vi lär ju testa den här nya kalenderfunktionaliteten och starta en fest. Måste stödjas av en vägg. Det är en vägg här, ska jag tala om, faktiskt. Va? Okej, vi sätter den där då. Så, jättefint. De här, ska jag bara sälja dem? Jag vet inte var de kommer ifrån, liksom. Eller ska man ställa ut dem någonstans? Vi kanske kan få alla att samla tallrikar förr eller senare. Eventuellt. I don't know. Men okej, då behöver vi köpa en hylla. Då får man ju så här bänkytor. Den översättningen alltså. Någon borde få på nöten. Seriöst. This is not a bänkyt. Undrar om det här funkar bra. Jag bara sätter dem här uppe. Så. Och så ställer vi samla tallrikar där. Fanns det inte en vitare? Jag vill att de ska vara... Nej, det går svart. Men det ska vi inte ha. Okej. Samlar. Och så går det inte att ställa dem där uppe. Är det för att den är för högt upp? Nej, det är bara för att den är dålig. But fear not, I can fix it. Oj. Move objects on. Så. Control 9. Ja, man behöver inte hålla in kontroll. Men kolla vad som händer här nu. För att den nian där dubblerar som... ja, man kan ju ställa in olika kameror kan man göra. Och då, så även på nian. Så när man håller in kontroll, då ställer man i själva verket in i kameran. Men samtidigt så flyttar man föremål uppåt. Så det är lite förvirrande. Och varför måste jag göra så där? Jag kan känna att det finns en del saker här som jag tycker är lite konstiga. Så där. För vi ställer dem inte rakt, för det är... Det skulle ju bli alldeles för rakt. Men om jag ställer dem på den här. Men det är okej att sälja om jag har dubbletter, eller hur? Och this is clearly a dublett. Det också. Men inte det. Jag vet inte var de här kommer ifrån riktigt. Det känns som att de bara dyker upp i mina inventories. Så. Det här blir fint. Där uppe kan man ställa bröte som man har fixat. Hade vi någon annan? Här till exempel en blänkolit. Väldigt ovanligt. Kan man göra någonting annat med den? Skicka till juvelerare för... Alltså jag kan inte prata ibland. Har ni hört mig säga El Salvador då? Men i alla fall. Den skickar vi iväg. Vad är det här? Det här är en bok. Den ska vara i bokhyllan. Stoppa undan. Så jag vet inte vad jag ska göra med den här. Men vi sätter upp den på toalett. Jag tror att Annika, varför har hon gått runt med den här bilden egentligen?
Jag tror liksom att det är för att påminna sig själv om att en del snubbar, de bryr sig liksom inte. För att han var inte bra. Annikas första pojkvän. Hörrni, har vi köpt... Jag undrar om jag får hit och ställde hit en tvättkorg någonstans. Ja, här har jag ställt en stackars tvättkorg. Vi behöver ju... Var skulle Annika ha en tvättmaskin? Och så här. Vi kanske kan ställa något torn här. Det blir bra. Det är sånt som man gör. Hon måste ju kunna ta hand om sin tvätt. Kör en vit. Ja, just det. bb.moveobjects.off. Då får inte jag ställa den där. Det var ju lite tråkigt. Där får jag ställa den. Om jag gör så här, kan jag ställa den där då? Nej. Vad är det för andra föremål än korset? Jag har en lampa. Den kan vi flytta på. Nu blev det lite rörigt här. Ja, men det här ser väl normalt ut. Lite trångt och sådär. Jag skulle ju kolla ifall hon har råd med en sån där bänk. Uppfällbar arkeologisk bänk. De kostar 390. Så det har hon inte råd med. Jag tror Annika har inte ens råd att köpa knark just nu. Det gör ingenting. Kan hon ju ändå prata med Theo när hon ändå är här. Nu vill hon köpa ett spabad igen. Gud vad du är intresserad av spabad, Annika. Du kan väl göra lite drinkar istället. Kristallen har skickats till en lokal juvelerare. En slipad version av kristallen bör dimpa ner i brevlådan om någon dag. Ja, det känns bra. Men varför måste du inte gå till brevlådan när du gör det? Vad konstigt. Hallå, hur gick det med drinkarna? Blanda drink. Åt. Theon. Jag tänkte att... Nu! Sen blandar hon sin egen favoritdrink. Så tänker jag. Så kan de ha lite mysigt här när hon ändå är här och köper knark. Hon är inte så ansvarsfull med sina pengar. Det är hon inte. Och dessutom har det blivit fredag. Röda. Då ska vi ta den här fantastiska summan och ta den gånger 1,01 som vanligt. Tror jag i alla fall. Oj, vilken rolig siffra. Kopiera. Jag ska väl ta och kolla också att Bessie fortfarande är bra vän med oss, men jag känner inte till några förändringar på den punkten. Ah, de är ju bara vänner. Jaha. Då får vi ju justera här. För då... Shit, då går ju räntan plötsligt upp till 5%. Det är inte så bra. Oj då, 63 000 hörni. Hur gick det här till? Va? Ja, det stämmer när jag tycker att det är rimligt. Var tog min tavla vägen? Det är inte bra, vi måste ju typ smöra för Bessie om inte det här ska gå åt skogen hörni. Plus att Annika inte har några pengar. Det går lite dåligt, nu vill hon bläddra i böcker helt plötsligt. Jaha. Men nu skulle jag dricka den här drinken här, Annika. Oj, vad händer nu? Nu blir det minnesdag för förfäder. Ja, och då ska vi lite senare, inte just nu. Då kan vi ju köra festlig belysning nu på en gång. För att Annika har ju köpt ljus. Och så här, nu ska vi se. Tänd stearinljus med. Med vadå? Ja, med Theon, för han är här. Ja, men det gör vi. Nu får han vara med här på vår fantastiska tradition. När vi minns våra hädangångna tidigare släktingar och sådär. Jag tänkte så här att Annika vill nog besöka sin mammas grav som hon numera vet var den är. Autoblysning i alla lampor. Så där nu har hon tänt de här lamporna. Så här, väldigt ceremoniellt. Kom nu Theon, vi ska gå och tända lampor. Bakinja. Bakinja ska man tydligen säga, det är viktigt. Oh. Vad roligt. Här är det så här, de här vill hon ju göra då. Det här håller hon på med. Och den här älskar hon. Den här, Annika älskar den här traditionen. Från att vara dyster. Jaha, oj. Här river halva huset. Det var bara vattenflaskan. Jaha, vi behöver tydligen fler sådana där ljus för att bli klar med det där. Eller ska man släcka ljusen och börja om liksom? I don't know. Jag vill ställa den här i mitten. Varför får jag inte det? Eller, ja, får jag väl. Hur många av sådana här ska vi behöva ha? Det finns ingenstans att ställa den ändå så. Sluta med det där. Så, du får tända den här, Annika. Tänd med Theon. Sådär. Vad är det här nu då? Dekorera. Det rätta färgen och dekorationerna. Ja, men här. Välj, sätt upp dekorationer.
Rota runt efter höstdekorationer eller sjung tillsammans. Då ska vi sjunga. Borsimsa jebzada borsi. Ja, det låter tyskt. Vem är du? Ja, kom in och sjung du. Det blir säkert bra. Dekorera friser. Oj, oh, just det. Här kan man då få välja vad det ska vara för någonting. Vilken känns lämplig liksom. Jag tror vi bara kör den här. Stora lampor i vitt. Eller? Alltså vilken färg? Oh, blå. Olika blå. Blått och blågrönt. Men det är ju som att de har gjort den för mig. Hej då. Så där, nu var hon färdig med att tända alla ljusen. Men hon tände inte alla ljusen. Ah, ja. Nej, hon var färdig med dekorationerna. Det var så det var. Okej, vad gör hon nu då? Nu skulle hon dekorera. Ja, ska vi se vad som händer då. Annika plockar fram olika saker. Bra. Sen kan man ju välja staket, husgrund, spandriller. Jag vet inte vad det är, så det måste vi testa. Vi sätter dem där på spandrillerna. Vad är det? Och nu tänker Annika sjunga en sång. Men jag tänkte att vi skulle vänta tills det var liksom dag, för att mitt i natten kan man ju inte åka iväg och sådär. Det är kallt ute. Just det, jag har inte kollat termostaten. Var satte jag den? Där. Ställ in termostat. Den är av nu tydligen. Men vi kan ju ställa den på varmare för att så det blir varmt här inne. För att annars börjar väl folk frysa, eller hur funkar det? Jag tror så här. Jag fick inte riktigt ordning på hur termostaten funkar. Men jag tror att det är så här. Att om man har den på av så fixar den liksom så att det är hyfsad temperatur inomhus. Men om man sätter på varmare när det är kallt så blir det bra. Och kallare när det är varmt så blir det bra. Oj, nu, ja just det, hon höjer elräkningen också. Det här sänker temperaturen i ditt hem men höjer elräkningen. Okej. Ah. Annika har ju partystämning här. Även fast hon är ju ganska ledsen och så. Nu är vi färdiga med att tända ljus i alla fall. Blir det för varmt? Alltså jag förstår inte den här termostaten riktigt. Så där, nu är den varm och då ser man att det är så. Man får ju hålla koll då, antar jag. För att annars så blir det inte bra. Nu ska vi se. Det stod att man kunde använda telefonen. Delta i en ceremoni genom att använda telefonen eller åka hit för att slutföra den här traditionen. Undrar om det är en sån här rabbit hole. Det märker vi. Delta i helgceremoni. Punkt, punkt, punkt. Jaha. Nej. Nej. Ursäkta. Men jag behöver faktiskt... Det här går inte längre. Annika behöver ju byta klädstil. För att, alltså det där... Julia, hennes mamma, skulle kunnat gå omkring i det här. Men Annika, not so much. Jag tror inte det. Annika har lite mer känsla för stil och dessutom är hon... Nej, det funkar inte. Jag menar, det är väl inget fel på modellen så. Men den här då kanske? Alltså den här är ju mycket mer Annika. Seriously. Vit. Nej, jag tror svart. Jaha, var det alla byxor vi hade? Eller... Aha, alla de här funkar för kallt väder tydligen. not sure. Om de här fanns i lite så här. Alltså de här var ju jättefina tycker jag. Men det var inte Annika. Om de hade varit så här svartvita blommor eller någonting. Då kanske. Nej, det passar inte. Vad finns det för? Så vi bara köra så här. Jag tror det. Och sen skor för kallt väder. Vad kan det vara som passar bra? Dessa kanske. Fast i en annan färg, till exempel svart. Så, det här blir finemang. Men vi behöver ha vantar tycker jag. Hallå, vantar. Handskar. Så, okej, okay. Här. Ja, det här var ju svårt. Röda kanske. De är alldeles för röda. Jag vill ha lite mer så här, kanske så här. Så. De är alldeles för tunna, men... okej, okay. Det ser ut... Det ser ut som att man bara har färgat på ett par vantar liksom. Men vad ska man göra? Ska vi ha mössa? Oh, mössa. Jag vill ha mössa. Nej. No. Hallå, varför finns det ingen normal mössa?
Alltså, normal hat please. Hade inte jag tankat sånt här? Tydligen inte. Om vi trycker så här så kanske jag har det ändå. Det verkar inte riktigt som att det är kvar i mitt spel. Jag hade tankat en gång för länge sedan. Kommer ni ihåg Annikas mössa? Oj. Men jag verkar inte ha lämnat kvar det som sagt. Alltså, dra ner den över öronen, hallå. Seriöst. Varför sitter den så högt upp? Det är ju jätteknepigt. Ja, nu får det väl vara så här då. Ja, så. Det är inte mitt fel. Det är Maxi som inte drar ner mössan över öronen. Jag blir tokig på mössor som inte går ner över öronen. I många, många år så gick jag bara runt med pannband för att jag vill egentligen bara värma mina öron när det är kallt ute. Jag får så här, om det blåser på mina öron när det är kallt så gör det jätteont i mina örongångar. Jag vet inte om det är ett vanligt fenomen eller om det bara är jag. Så där, det här ser ju jättemycket bättre ut. Nu kan vi göra det där igen. delta i helgceremoni. Oj. Just det, Thin blev så himla kärvänlig. Men han ville visst inte följa med på den där helgceremonin, verkar det som. Annika, de här ballongerna, nej. vi kan hämta post. Varför är den här gul nu? För, alltså, vi har inte gjort allting. Vi har inte gjort de här. Är det typ att om man gör tre av sakerna så är det godkänt typ? Hayden vill komma och köpa kokain. Ja, du kan komma över, men jag har dessvärre ingen kokain. Men det kan vi ju fixa. Där kommer hon, ja. Annika är ju borta. Klaga på minnesdag, det tror jag inte. Jag tror hon gillar den. Beröm klädstil. Oj då. Känner sig i feststämning. När dekorationerna tänds kommer festligheterna igång. Jajamän. Ja, det var ju lite tråkigt. Jag trodde att hon skulle få åka iväg till en tomt som liksom typ en allmän tomt. Och så skulle det finnas grejer där. Men hörru, jag hör att du blivit vän med Anaya Yang. Hon är ganska cool. Ja, det är hon. Det här tar ju hela dagen. Ta en drink i salongen. Åk till salongen genom att öppna världskartan och klicka på lokalen. Hon vill åka till en salong alltså. Jag tror inte vi köper ett spabad för vi har inte råd. Gå till jobbet i inspirerat tillstånd. När är det jobb? Om 5 timmar. Jaha. Då får vi skynda oss att besöka moderns grav här nu då, om hon kommer tillbaka någon gång. Så där, Annika ser helt bedrövad ut. Och nej, så kan det vara när det är bedrövelse och färde. Just det, fick hon upp de där sakerna? Ja, det fick hon, men ja, de där vimplarna, jag vet inte var de kan hålla hus. Somewhere. De här två, de är ju jättegamla vänner, så de, det är kul att Annika får anledning att prata med henne. Varför har hon snygga byxor på sig för? Kolla, hon har ju liksom dragkedjor här. Det har inte Annika. Nu är Annika glad för hon tycker att hon har klarat av hela traditionen. Det tycker inte jag riktigt. Annika känner sig ledsen, men Hayden har kommit över. Hon tänkte att, ska inte du åka till din mammas grav? Alltså, du pratade ju om att du skulle göra det innan. Jag tycker du, jag kan följa med dig, säger Hayden. För hon är snäll, så nu ska de åka dit. Och den är ju här, hos familjen Ness. Hade Annika ens råd med det här förresten? Jag glömmer ju den där regeln att det ska kosta pengar när hon ska åka någonstans hela tiden. Och ibland så tänker jag att, alltså, är det fortfarande ingen som har gjort en mod till det förresten? Det vore ju jättekult om de gjorde. Här finns det löv att kratta. Ska jag bara be att få tala om. Annika har ju typ ingen trädgård. Okej. Men Annika vill inte räfsa löv just nu. Hon vill ju stärka kontakten med den fysiska världen. Vill hon göra till, med sin moder så att hon inte försvinner iväg till underjorden utan att vara kvar. Förr så hade jag nog en mod som gjorde att man kunde kalla fram men anden. Men nu kan man visst inte det. Biter i gräset. Vi skriver älskade mamma Julia. Så. Det är fint. Nu är hon ju inte färdig med det här. Klicka på en urna eller gravsten och välj något av de tillgängliga alternativen för att delta. Du kan även träffa och interagera med ett spöke. Just nu
så går det inte att interagera med ett spöke. Här är ett spöke. Men det är fel spöke. Jag vill att det ska vara Julia, faktiskt. annars gälls det inte. Jag vill tända ljus på graven. Det får vi visst inte göra. Vi kanske skulle ta och hälsa på dem som bor här. Jag vet inte om Annika bryr sig om dem förresten. För att... nej. Hon känner inte dem. De får väl komma ut och prata med henne om de känner för det. De råkar ha hennes mammas grav i bakgården, eller på bakgården, så de får väl liksom skylla sig själva. Alltså man kan ju plocka upp den här graven, men jag tycker det är väl verkligen orealistiskt. Alltså brukar ni plocka upp gravar och bara, nej, jag sätter den i fickan. Jag vill räfsa de här löven bara för att, oj vad hon är ledsen. Minns en sim som har gått bort. Nu blir hon ju ledsen igen, alltså jag förstår inte det här. Nu är hon ännu mer färdig, men hon har inte pratat med sin mamma ännu. Jo, därför att jag har faktiskt... alltså, jag tyckte att lövhögen inte såg så bra ut, så jag har gjort en ny textur. Och den finns på min Tumblr. Jag kan länka den nedanför i beskrivningen. Ja, så här ser den ut, den här lövhögen som jag har gjort. Och... alltså jag ägnade inte jättemycket energi åt att göra den. Jag vill bara, jag tyckte så här att vad som helst är bättre än standard lövhögen. Jag tycker att det blev bättre. Det finns förbättringsmöjligheter. Om ni vet någon som har gjort en bättre lövhög eller en lika bra eller vad som helst, skriv i kommentarerna. Så ska jag länka till den också. Så det räcker, Annika. Men man kan ju inte få henne att sluta. Hej du! Kan gnälla om problem. Alltså jag tycker att det är så problematiskt att ni har min mamma i trädgården nedgrävd. Sluta räfsa löv. Hur får man en sim att sluta räfsa löv liksom? Lägg ner. Det är jättemycket spöken ute. Men det är fel spöken. Var är Julia? Vi får väl åka tillbaka hit när det blir kväll kanske. Eller? Och så kommer Annika vara. Då kommer ju Annika att vara på jobbet. Hej du. Där kommer han springande, han bara, jag ser att du är i våran trädgård och lyfsar löv. Det var väl fint. Kan ju leka i lövögen, för det har vi inte provat. Try it out. Nu ska vi se, var är vi i kalendern då? Här är ju den här dagen, minnesdagen för förfäder. Sen är det en dag kvar innan det blir vinter. Ja just det, då kan man ju också se vad det blir för väder här. Spridda moln, soligt, molnigt, soligt, iskallt. Snö. Kommer det inte snö först här? Aha. Aha, liksom. Kan det vara så här att årstiderna släpar efter lite grann? För att när en årstid har påverkat världen färdigt, då börjar nästa. Men det är inte... ja. Förändringen sker inte på en gång. Jo, det är lite coolt. Oj, kvinna med löv. Ja, alltså bildgoogla kvinna och löv och glad eller någonting. Alltså det är hilarious. Det finns så många stockfotos på kvinnor som kastar upp löv i luften. It's crazy. Jag tänkte att Annika ska snart jobba, så hon får väl vara här tills hon är tills det är dags. Hon kan ju ta och spela en låt så länge. Blues. Den sortens dag. Sådär. Play it, girl. Annika är ganska bra på gitarr, va? Det verkar som så. Hyfsat bra är hon faktiskt. Och nu plockar hon fram sin lilla telefon. Ja, just det. Jag älskar att de har börjat tänka på familjemedlemmar så här. Så hon tänker på Messias den andra. Det hade ju varit en idé. Var tog Hayden vägen förresten? Hon sa att hon skulle följa med. Och så bara drog hon. Ja, det är sånt som händer. Okej, vi får väl typ fråga den här spöken om munter presentation. Ja, hon får vi fråga henne, honom ifall han har sett hennes mamma på sista tiden. Så gör vi. Oh my god. Who appears här? Messias. Krama kärleksfullt. Skit i den där andra snubben. Vem han nu är. Hej Messias, hallå, stopp, stanna, bror. Oh, han var på väg till kanten av tomten, så då måste alla gå till kanten av tomten ifall man vill prata med honom.
Har inte de gjort spökena snyggare? Jag tycker att de har blivit snyggare. Fast det där är inte så snyggt. faktiskt. Jag känner lite grann för att stänga av det här. Att det finns ett mod för att stänga av att saker och ting blir så det. Beundra spöken. Fråga om att vara död. Gör så. Men man kan väl göra flera saker. Sjung om minnesdag för förfäder. Det här är jättebra. Ja. Jag visste inte att vi skulle stöta på Messias här. Jag åkte ju hit för Julias grav, inte för Messias. Men jag tänker inte klaga alls. Annika är nog också glad att få prata lite grann med sin bror. Är hon ledig från jobbet eller? Helgdag står jag. Aha, det här är ju förvirrande. Men hon kan gå till jobbet. Är det så att det är valfritt att gå till jobbet eller vadå? Skumt. Så hon kan gå till jobbet ifall hon vill. Hon har i alla fall gjort Messias glad, verkar det som. Klaga. Varför inte? Berätta om melankoliska tankar. Här står Annika och har en väldigt trevlig pratstund. Oj då. Med sin bror. Som hon inte har sett på jättelänge. För att han är död. Så kan vi bara liksom ha med saken att göra. Kuslig stämning. Nej. Hej då då. Vem är Taylor? Hej. Ja, jag trodde han försvann. Men han kom tillbaka. Nej, men nu försvann han igen. Hallå, vad är det som händer? Jaha, här började Annika snacka med den här snubben. Ja, ja. Men jag tror så här att Annika kommer nog gå till jobbet i alla fall. Det där ser inte så bra ut. Sånt som jag tittar på. Hon kommer gå till jobbet för att hon har så himla lite pengar. Så att, alltså, om det nu går. Jag måste testa. Ja, det verkar gå bra. Då tjänar hon lite pengar och kan väl köpa lite knark eller sådär. Ja, är jobbet redan färdigt? Tydligen, det var inte mycket pengar hon tjänade. Okej, vi ska dra 50 kronor och det blir inte mycket kvar här, hörni. Så. Men jag tror att Annika... Här är ju Annika ledig. Då kan vi ju lägga till ett evenemang här. Som ett husparty till exempel. Hon har inte råd med det. Det går inte. Nej, ta flack då. Urgammalt bendamm. Vad får man om man säljer det? Nästan ingenting. Just det, jag tänkte jag sätta upp den där affischen som hon plockade upp. Eftersom hon tog ner den här tavlan. Sätter vi upp en fin affisch där istället. Citrin. Kan jag ställa den här uppe? Nej, det går inte för det hade varit praktiskt. Då får vi ställa den där nere. Tvätta. Lägg i tvättmaskin. Annika får faktiskt sköta tvätten lite grann. Jag bestämmer. Ibland så måste man ju sköta sin tvätt. Varför stannar du så här i dörren hela tiden? Så får du ta ett paraply också, för du måste ha ett paraply ifall det börjar regna. Så där så. Vad ska Annika ha för paraply? Svart? Nej, tråkigt. Jag tror att... Vad är det ankor på det här? Nej, jag vill ha det här genomskinliga. Varför jag tycker det är så fint med genomskinliga paraplyer. La ner allt tvätten här nu. Ja, det gjorde hon. Vi får väl sälja det här bendammet. Vad ska jag göra med det? Så här, jag vill ha råd med... Jag tror inte Annika kommer använda de här blommorna. Sorry vart hon nu har fått dem ifrån. Men hon fick en rosa. Just det, hon fick en rosa av Dion. Den, jag tror hon gillar inte själva. Annika gillar inte trädgårdsarbete. Men jag tror att hon, en rosbuske kan man väl liksom kosta på sig. När hon fick en så fin ros av Dion. Så, vattna med tårar. Så kanske du blir lite gladare. Nu är det min sån här kryddfestival. Nej, hon la visst inte allting i tvätten. Bara vissa somliga saker. Okej, vi kan ju sälja sånt här som man behöver i öknen och ingen annanstans. Det var att säga djungeln menar jag. Blixtisoleringspulver, det kan ju vara praktiskt. Insekter, nej. Det behöver vi inte skydda oss mot. Så där, nu har vi faktiskt råd med ett... arkeologbord. Och det är väl kanske eventuellt inte riktigt Annika. Alltså grej, men hon vill liksom så här testa bara. Okej. Okay. Vi ställer den här ute, varför inte? Så, gräv fram artefakt. Tycker jag. Ja, hon kanske var lite hungrig, ja, eventuellt.
Du får fortsätta med maten när du har grävt fram den här artefakten, Annika. Och det var inte en liten klump hon hade hittat heller. De här, alltså anledningen till att jag vill göra det här, det är ju för att man kan faktiskt tjäna jättemycket pengar om man hittar väldigt bra saker. Och det, pengar är ju någonting som Annika behöver. Just hon kan inte åka mer till jobbet. Det åker runt spöken här överallt. Titta, en släkting som heter Anton Sundin. Och här var Olof. Ja, det var länge sedan vi såg honom också. Men Annika är upptagen nu. Hon är ju här borta. Det verkar bli någon form av skalle. Overifierad och miskansk skalle upptäckare Annika von Sand. Right, Annika heter fortfarande von Sand efter Liland. Det är lite knasigt. Oj, oj, oj. Det här tar verkligen hela dagen. Efter en noggrann analys har Annika avgjort att den här artefakten är äkta. Med vidare analys kan Annika fortsätta att slipa sin arkeologfärdighet. Coolt. Would you look at that? Och den ska vi sälja. Faktiskt. För att Annika behöver pengarna. Så att även fast den var väldigt snygg så får hon ta och sälja den. Så. Vi ska inte hålla på att skicka iväg för verifiering. Kan du göra färdigt maten eller? Verifiera artefakt. Jag hittade med en annan sim som jag spelade med. Så hittade jag faktiskt en tallrik som var värd 10 000 simoleons. Det skulle ju sitta fint kan man ju säga. Jag tror inte Annika kommer att betala tillbaka någonting till Bessie idag för att tiden håller på att slut och hon har liksom inte så mycket pengar ändå. Så att det är ju tråkigt. Vi vet vad vi gör så här, att Bessie får komma hit och sälja Annika lite varor om man säger. Eller vi gör så här, om vi skickar ett sms till Bessie, då kanske hon bjuder Annika till en plats. Och då är det gratis, jag bestämmer. Eller inte. Oh, den här artefakten var också extra. Den är ju genomskinlig. Varför är den genomskinlig för? För att kvaliteten är dålig. I guess. Nu är Annika så här trött och så. Och den här dagen börjar på och vara slut. Vi får avsluta det här avsnittet helt enkelt. Men Annika tjänar ju lite pengar på sin semester i El Salvador i alla fall. Och det är ju bra. Så ni får ha det så bra tills nästa gång vi ses. Hej då!